Då kör vi. 5, 4, 3, 2, 1. Här får de själv njuta den. Ja. Oh. Tackar. Tror du är glad om det? Power Drooner on the ropes. Nu är det en hand, nu är det Runa som är mitt under bossen. Någon med Lee som sprang in i den, fick den jättekonstigt. Bounce, bli ut där. Ta den sista Runen också. Kommer händer. Om 5 sekunder, stack upp lite, inte för mycket. Inte för mycket nu. Och se till att få ut Robbo. Robbo som tank, markerar den med Chris. Eller med X. Eller skall kanske är ännu bättre. Riktigt på tanken. Jag har riktigt skräpa och jag kan bara fokusera honom. Jag är stor, få ut alla, robotar över, ner med bossen. Bort från mig som stor nu också. Sprängas. Kommer lila blobs nu, så se till att hålla koll på var de kommer någonstans. Avoida dem. Nästa pound om 6 sekunder. Tuva kommer tranka. Avoida blobs, stå safe. Gå inte på varandra, pound nu. Tank. Okej. Vänta på att Robbo kommer bli stor och explodera. De måste ha... Vi borde få ett par runor. Robbo stor. Bort från Robbo. Kommer vi få runor innan han hoppar vidare till vila. Runor nu. Hunters Rogues. Vill att få ihop dem. Spring inte in i runor helt random med andra personer. Hopp nu. Första som kommer komma i Fallout Pouring, så var beredd på alla slimes och allting som kommer överallt nu. Kommer nu. Lavoida nu. Om ni vill ha ganska bra safe spot så finns det till höger om bossen. Där han kollar åt det hållet han kollar åt nu. Kommer inte lika mycket. Tänk på att springa tillbaka snart också för det kommer komma pound etc. Hopp, robot tar över, kom igen. Kommer pound, hajda. Ta upp Saviolo. Bid ut det lite. Accepta Saviolo. Runor. Runor. Hunters Rogues. Hantera. Slå på mig. Tank swap. Grasping hands. Stack upp. Vär mycket upp. Riktigt bra stackat där. Åh ja. Det var en riktigt bra position. Det är inte superviktigt nu. Svårt kommer inte att hända, men... Pound, sprid ut där snabbt. Där vi håller trank. Det är för många som stackade. Alldeles för många som stackade. Måste iväg från varandra. 18-3 sekunder då bara. Ja, vi måste vara snabbare med händerna i den där fasen. Tanks. Ja, en combat res. Ta upp Ashvin då. För runor. Det är poppen. Tillräckligt eller? Ja, fäll på den uppe nu så avoida allting. Kom ihåg till höger om bossen, där kommer det inte synna mycket så vi vill ha någorlunda safe spot. Då behöver ni bara avoida lila, orange eller så.
hoppa vidare. Ja, kan han ge speed till Robo? Big charge också, nice. Grasping hands ganska snart också. Yes. Jag är beredd på grasping hands, kommer. Viktigt att få ut skallen också. Skallen markerad. Oh yeah, kom igen. Han får ut skall. Jätteviktigt. Ut folk, kom igen. Jag har tankar. Repex, du kommer nog bli sacrificed. Pound. Hila, hila. Tuva. Därifrån, ta ut handen på bossen nu. Jätteviktigt. Har vi fallat på den gången, så ta ut handen. Sen är det bara att avoida och njuka boss. Healers kan jag coolas också, så healers kan hjälpa till en njuka om det behövs. Njuka bara boss, försök. Skit i mig, robot och tankar. Njuka bara boss, de som är kvar allihopa. Healers hjälp till, jag kommer dö. Så heala. Ja, hjälp till en njuka. Pound. Bra tide. Bra, njuka bara boss. Smidigt! Det är skrivna killen igen, men han är väl död.